Är du nyfiken på polisyrket? Ja, då ska du lyssna lite extra nu. För cirka 5 000 nya poliser ska utbildas och anställas fram till år 2024. Det är det mål om 10 000 fler poliser som regeringen satte upp år 2016 och som vid årsskiftet passerade halvtid. Intresset för polisyrket har ökat påtagligt de senaste åren, vilket dels kan bero på bättre grundlön men också att utbildningen i sig blivit mer flexibel och kan nu genomföras på flera olika orter i landet. För att väcka intresset och locka fler att ansöka till polisutbildningen arbetar nu alla polisregioner och lokalpolisområden i landet med att informera om sin verksamhet och hur resan från ansökan till utexaminerad polis ser ut. Bland annat här i Västra Mälardalen.